Margot Dietz befinner sig i en kritikstorm. Flera företag har nu valt att ta avstånd från influencern. Bland annat planerade sminkmärket Lumen en live-shopping med Margot Dietz som gäst på tisdag, vilket de marknadsförde på sin hemsida. Annonsen har nu tagits bort. Företaget la också ut ett Facebook-inlägg inför sändningen, vilket möttes av hård kritik i kommentarsfältet. Såg videon där hon lär sin son att skratta åt en utslagen och skadad människa. Det var så vidrigt på flera plan. Lumen i Sverige borde bryta allt samarbete, skriver en person. Prosecco-märket Mionetto, som hade ett samarbete med Dietz, väljer nu att avsluta det. Mionetto tar avstånd från klippet Margot Dietz publicerat på sina sociala kanaler. Vi har valt att avsluta samarbetet, skriver de på Instagram. För 6 dagar sedan la Margot Dietz upp ett inlägg med reklam för drycken, och att den var perfekt till pizza. I det kritiserade klippet från trapphuset bär Margot Dietz ett linne från träningsmärket Stronger. Under lördagen valde de att bryta samarbetet, vilket Resumé först uppmärksammade. Stronger uppger i ett Instagram-inlägg att många upprörda hört av sig till dem. Som vi redan nämnt så är våra värderingar av högsta vikt för oss och vi ser därför inte att vi kan fortsätta vårt samarbete med Margot, skriver företaget. Även friluftsföretaget Revolution Race, som influencern tidigare samarbetat med, tar avstånd i kommentarsfältet på sitt Instagram-konto. Margot var en av 5 profiler som deltog i vår nya YouTube-serie, The Revolution Race, som spelades in i september. Säsongen som Margot deltog i är redan färdigpublicerad sedan en tid tillbaka. Vi har inget aktivt, pågående samarbete med Margot, och vi tar såklart avstånd till det som hänt. Inget som vi på något sätt står bakom. Resumé rapporterar på söndagskvällen att Elixir Pharma även väljer att avbryta samarbetet. Vi tar självklart helt avstånd från klippet, skriver kosttillskottsföretaget i ett inlägg på Instagram. Thank you.